Oh, ja, ich höre. Nej, det är nog kört. Fitta. Mörde. Det här lämnar sin kompis. Jävlar vad bra. Han ställde inte så mycket bra. Skjut hans kompis som kryper till vänster också. Ah, nej, han är nog för den. Annan. Och han är där någonstans. Han har ju stor fördel. Du vet ju vart han är ungefär. Han har ju inte en aning om var du är. Ja, sant. Woo!